Så är vi iväg. Oxhamn ser ut att gå bra där på sitt näst yttersta spår. Men också Strömborgska skolan går bra och där har vi haft växling för samtliga lag. Småningom ser vi vilka lag som kommer först. Det är ett av de på ytterspår, det är det du ser i parken, möjligen. Det är bana 6, Oxhamns skola och Strömborgska skolan som löper i bredd här. Oxham en aning före, men det är ju kurva ännu som man ska löpa på skilda banor. Där var växlingen jämn växling för de här två första lagen, Oxham och Strömborgska. Och det är Strömborgska som har gått förbi. Så här på när vi är inne på en 300 meters sträcka. 200 meters sträcka och växlingen kommer alldeles strax med Strömborgska i ledningen och Oxham på en andra plats. Sen följer Hangö. Men Strömborgska är i ledning nu och Oxham andra kommer in på upploppet så småningom. Och har ännu 200 meter kvar. Nummer 81, Strömborgska i ledning, Oxham med nummer 62, andra. Sen följer Hangö och efter Hangö så kommer Lycéparken och därefter är det Kristinestad och nummer 101, Övernäs. Alla har passerat och växlingen går där växlar Strömborgska och där växlar Oxham. Och sen följer Hangö. Och vi kommer, de här löparna löper alltså 300 meter ännu och sen blir det 400 meter som följande. Nu minskar avståndet mellan de två främsta lagen. Strömborgska ännu i ledning, men Oxham närmar sig. Men Strömborgska kommer först i växling, Oxham hack i häl. Och där skedde växlingen till 400 meter sträckan och där kommer Hangö som tredje. En aning efter och här kommer de följande lagen. Det är Lycéparken för Kristinestad och sen är det Övernäs. Det där kommer Kristinestad där det var Lycéparken som var däremellan och avståndet har vuxit lite så Strömborgska har ett litet försprång framför Oxham och Hangö. Upploppet kvar för dessa 400 meters löpande flickor som blir över till ankarna så småningom. Strömborgska ännu i ledning men Oxham närmar sig och går förbi. Ganska jämn växling. Hangö kommer också ganska snart därefter. Och nu har vi då ankarna i farten för de här tre första lagarna. Och här kommer som följande Lycéparken. Medan ankarna gör upp om de här första platserna. Fortfarande Strömborgska i ledning före Oxham. Och Hangö ett stycke efter. Och här kommer Övernäs och därefter Kristinestad. Fortfarande är det Strömborgska som ligger i ledning för Oxham och Hangö sen ett stycke efter. På upploppet kvar för Strömborgskas ankare, likaså för Oxhams skolas ankare. Och här är det de sista pinande 50 metrarna på gång. Lycéparken, Strömborgska menar jag kommer i mål och därefter Oxham.
och Hangö som tredje lag i mål. För 4:59.09 visar den inofficiella